Kan du inte öppna fönstret då? Jo, det kan jag göra. Titta, Kira. Ser du älg? Där! Där är älgen, ser du? Vem kommer de med mig? Ja. Där såg vi förrgår. Ska jag känna igen dig över en tidning? Ja, okej. Vad har varit på den här? Kan jag sjunga nu? Nej. Fan, nu kommer italienarna då någon gång. Jag ser det älgen springa. Ska du ta loss, Kira? Varför då? Jag kan inte vrida huvud Johan säger. Ska vi åka dit kanske? Jag ska stå på dörren. Ja, vi får se. Italien var ju jättesnabba. Ja, men den kanske springer vidare.